finns optimism i min skalle. Inget värt att nämna. Då det dränks i 1000 ton av pessimistiska reflektioner och 10 000 iskalla slag i ansiktet. Denna väck mig från min förnekande dvala, och jag ser svart som råttan som gick i fällan. Jag tycks avsky det mesta och de flesta. En kraftig överdos av personliga problem. Likaså dras jag sakta ner av det omkring mig.